Your host for today is H-Cam. Jag vet inte vad jag ska säga. Vafan? You can tell them what we are doing here. What are we doing, man? And where are we? And why are we here? Yeah. Where are we? We are in Finland. What? What? In, vad fan heter Finland på finska? Yeah, we are in our hometown, Gothenburg, and we're gonna record. We're not supposed to tell you where we are, really, no. No? We are somewhere. We are not at the Finnish Swedish school. We have a fan with us. Yeah. His name is Hey Ray. Harry. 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 Yes. Yeah, so. And we're going to shoot a new video for Nothing to You today. Yeah, cool. Yes. Gonna be a good one. Yeah, I think it's gonna suck, but. No. What are you gonna do? What are you gonna do? Hur gick? Kommer vi nästan bli riktigt av det här? Yeah! This time, but the difference from the Pretender video is that this time we have so much money. oh, big budget. We are rich. It's gonna be great. Yeah. We have all a lot of lights and all these. What do you call it? The crew. Look at Harry over there. Oh shit. Harry. He's working his ass off. Yeah. It was very expensive to hire to do this job. Yeah. Yeah. He's warping some eggs. Ah, fy fan, vad roligt. Oj, shit. Ah, fy fan. Zombie walk. Kommer gå åt helvete det här, ser man ju på en gång. Shit. Du ser fan ut som en zombie när du kommer sån. Resident Evil. Fan, vad fan. I'm trying to be a hip-hopper. Hoppa ner. Vad är det så jävla hette det? Vad dåligt! Vad dåligt! Fy fan. Oh. Oj, Kenny var ju mycket bättre. Det är min nya introdans. Yeah. Nej, fy fan. Vi kör väl den. I like those moves. Oj, nu är min kära, han håller till dig. Ja. Shit, vad mycket jäka. Det här är saker. Jäka? Ja, fix. Vad är det så här? Och då är det förlängning, så har jag en till här. Jävla rören är fan coola. Det är asbeströr. Fan vad gött. De blir toksjuka när vi klarar det här. Jag skojar inte. Nej, jag tror det. En living on the edge. Det var ju stängt här för typ ett år sedan för att det var... Johnny! Din jävla fan! Det var hälsaneringar! Nej, men de har ju lämnat röret kvar. Du lurar in oss. Du lurar in oss i döden. Ja, det var lite kul att känna er. Ja. Vi hospitalized. The best good. Awesomely good. So I managed to tear my pants up even before we started shooting the video. So I'm going to try to tape it from the inside. And yeah, we will see if the result is good on the video. It won't. No, it won't. It won't. Halva första refrängen. Så att vi sätter på där så behöver vi inte börja filma. Kanske, du behöver inte börja filma, du kan sätta på kameran. Ja, precis. Jag försöker synka det. Det var något annat mitt i versen, eller? Ja. Eller började du, jag vet inte när du började vinka på mig i och för sig. Nej. Det är ju skitsamma. Stäng... Ta du den jäveln då? Ja, han måste gå först. B.
behind the scenes material. Everyone is fucked up. Hungry, tired. No, look at my eye. I'm not fucked up. I only have I'm red eyes. Hungry. Tired. Why are you saying all these negative things? Be happy. Be we're tired. Fucking shooting a video here. Be tired can be good. I love to sleep. Yeah. It's my thing. Sleep is good. Mr. Robert. Robert and Mr. Marcus. Yeah. Ja. Man hör hur, det är så här man skapar magi. Man hör hur Håkan kissa härifrån. Med tryck. Ja. Med slangen. Han har en sån där. In slangen, Håkan slangen. He has one of those. One of those. And he uses it that's on the toilet. Oj, oj, oj. Håkan, is it true? Do you have one of those? Shoes? Yeah. One of those. One of those. One of those right there. Yeah. You have. And pretty much. When did you use it? Can't even remember. you dirty bastard. On the toilet. All right. Was Niagara fallet? I was also touching myself at the same time, but I'm sorry. All right. I like where this is going. What do you expect? What did you expect? Hogan is now down with the recording. Filming. Yeah, I'm done. I was awesome. I'm also done, but I have my parts left. I was awesome as usual. Yeah. That's me. Every day. Yeah. True. Can only be AIDS can. AIDS can. AIDS can? Yeah, dirty bastard. Yeah, yeah. Oh, fun. Hoppa happa. Ja. Hoppa happa. Vi avslutar denna med hoppa happa. Hoppa happa. Hoppa happa. Hoppa. Vad betyder det? Höppö. Robert, mitä tarkoittaa höppö? Pimpeli pompeli. Hyy saata. Hölömörkö. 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 Vem startar skiten? Jag kan starta skiten. Vem stänger dörren? Okej, då kör vi. Vi kommer aldrig upp igen. Jaha. Då kör vi här. Kolla vad duktig jag är nu. Nu trycker jag på den knappen. Nej. Johnny bravo! Yeah! Varför jublar alla när Johnny kommer? Knappt nu fan fixar. Kör! Kör! Vad ska du? Stå till där! Upp med tatorn! Upp med grejerna. Filma detta nu. Ja, det är klart. Du har ingen dålig laptop där, ska du det? Ja, det är riktigt bra. Snart kör den. Så var det. Det är något roligt. Jag måste tänka lite. Jag är inte rolig. Jag är ganska tråkig faktiskt. Jag också. Alla är vi tråkiga. Ja, du. Jag kan säga ett visdomsord. Oj! Minnet är bara ett inre rykte. Där har du den. Tänk på den. Jävlar. Jävlar. Oj, fan, får jag några backar? Det blev mycket åh, där. Helvete. Åh, helvete. Det var så fan.